adopted? Yeah, my aunt. And the other one is really cool. My sister is a beautiful woman. But you're in here. We have to rise. We get the best. Cause we dance. Then I can say. There's the end. But now you're mine. It's just a circle of stars. Miraculous. And first of all, for you to get in sport. Vänta lite, Alia, sisar. Vi gick först in på bio för att fira Julikas födelsedag. Men nu blir det fest på vårten. Och eftersom Loki är Julikas tvilling så är det också hans födelsedag. Så han kommer också att vara där. Men du trodde inte att jag skulle märka det och skulle att jag träffa honom i båten. Och eftersom båten är i floden, jag kan inte fly och jag skulle inte mer prata med honom. Det är en fälla. Och vän, det är väldigt bra. Och det är därför det är Ladybug. Alia kan inte göra det här mot mig. Nej. Du kan inte göra samma klugga. Undvikt honom länge. Du måste prata. Ni är inte tillsammans. Men det betyder inte att ni kan vara vänner. Men det kommer vara så konstigt. Du vet, Luca gillar mig. Och jag gillar Adrian. Varje gång vi ser varandra. Han blir skadad för han vet att jag inte kommer känna som en sak. Överdriv du lite. Han var akklimatiserad 2 gånger på grund av mig. Ja, men det är annorlunda den gången. Om någonting händer dig, jag blir där, Ladybug, kommer rädda honom och ge en magisk amulett. Han kommer aldrig bli akklimatiserad igen. Och sen kan du försöka bli vänner igen. Jag kan inte säga nej, det är din plikt. Okej. Julka, hej! Psst! Julka! En sån här skräpkort. Nej, Julika, jag är ledsen, men jag sa ja till Aja att jag skulle komma på festen. Och jag trodde inte att jag skulle ha några problem med Luca. Förlåt för att jag frågade det här, men kan du inte säga för Luca att inte vara där? Jag vet att det är hans fest också, men det skulle inte vara bra för en sån flickan som bröt hon sättades, eller hur? Du skulle inte komma ut kunde dö mig. Håll gärna inte mig ensam. Och det verkar inte dåligt av att det står att Luca har fått honom att bli intresserad. Jag trodde att jag kommer möta honom igen. Jag ska försöka. På riktigt, ska du prata med honom? Åh, Julka, det är bäst!